denna dag för 200 år sedan som Sveriges riksdag valde den franske marskalken Baptiste Bernadotte till svensk tronföljare. Och om jag förstått rätt så var det också med stort jubel. Några år senare hade vi lagt krigen bakom oss och fått den långa fred som lyckligtvis råder än idag. Vi kunde då helhjärtat ägna oss åt att bygga upp vårt land. Och detta arbete kom under 33 år att föras av Karl Johan. Först som kronprins och från 1818 som kung. Karl XIV Johan ledde arbetet på ett framgångsrikt sätt. Han var en skicklig diplomat och en god politiker. Vad hände i början av förra århundradet under tiden Karl XIV Johan regerade? Ja, freden med Ryssland 1809 var en hård fred. Det svenska riket delades i två delar. Och det som blev kvar av Sverige var till ytan bara 2/3 av det gamla Sverige. Det var en chock för svenskarna som vi har svårt att förstå idag. Landet var också fattigt och tungt skuldsatt efter alla de här svåra krigen. När då riksdagen sammankallades här i Örebro för att välja ny tronföljare föll valet på Jean-Baptiste Bernadotte, en av Napoleons framgångsrika marskalker. Han hade som fransk guvernör i Hannover och Hamburg visat sig vara en skicklig administratör också på det här civila området. Och alla dessa erfarenheter skulle bli värdefulla för när han arbetade för Sverige. Sverige deltog med framgång i slutstriden mot Napoleon. Genom skicklig diplomati kunde Sverige redan 1814 förklara sig neutral. Och sedan dess har vi, tack och lov, fått leva med fred. Karl Johan var en duktig ekonom och under hans ledning sanerade Sveriges dåliga finanser och värdet på den svenska valutan stabiliserades. Bland hans första viktiga åtgärder var att få ner just landets mycket tunga utlandsskuld till noll. Och en stor del av skulderna betalade han med egna medel. Trots att 80% av befolkningen arbetade i lantbruket var Sverige tvungen att importera mat för att hålla hungern borta. Och nu gjordes stora ansträngningar för att effektivisera lantbruket. Sverige gick på, ska vi säga, 10 år från att vara tvungna att importera mat för dyra pengar till att exportera mat. Och befolkningen växte explosionsartat med över 1/3 under just Karl XIV Johans regeringstid. Befolkningsökningen hade en orsak att det minskade var just spädbarnsdödligheten som man förbättrade genom tack av en bättre hygien. Sjukhus byggdes över hela landet
och skolor, inte minst olika former av yrkesskolor, inrättades överallt. Och kanske viktigaste var lagen om folkskola för alla. Ett bankväsende byggdes upp med både sparbank och affärsbank. Här kunde alltså handel, jordbruk och den framväxande industrin låna pengar för sina investeringar. Och här kunde alla på ett säkert sätt sätta in sina besparingar som sedan fick växa med ränta. Handeln, som tidigare styrs av en hemmalagstiftning, tilläs nu bli friare. Nya vägar byggdes, liksom hamnar och kanaler, och inte minst Göta kanal. Och det var ett bygge som för det då fattiga Sverige var lika stort som Öresundsbron var för dagarnas danskar och svenskar tillsammans. De nya kommunikationerna fick stor betydelse för näringslivets tillväxt i 1800-talets Sverige. Och motorn i allt detta var den franskfödde marskalken som Sveriges riksdag valt till tronföljare här i Örebro. Han förstod vikten av att omge sig med duktigt folk. Statsapparaten förstärktes och gjordes mer effektiv för att bättre kunna tjäna landets invånare. Året innan Bernadotte kom till Sverige hade landet fått en ny konstitution, en av de mest liberala i Europa. Kungen och riksdagen blev nu beroende av varandra för att styra landet. Riksdagen blev under kungens regeringstid allt mer aktiv, och debatterna i riksdagen var ofta häftiga. Parlamentaristen tog sina första steg, där riksdagen började få inflytande på kungens val av statsråd. Och det lokala självstyret byggdes ut med val till olika kommunala organ. Som ni säkert förstår känner jag mig som Karl XIV Johans sonson, stolt över vad han och svenska folket åstadkommit under den här perioden. Och samma stolthet kan vi alla känna när vi nu gemensamt ser tillbaka på denna tid i början av 1800-talet. Det blev en vändpunkt i landets utveckling. Våra förfäder lade grunden till det moderna Sverige som vi idag har den stora förmånen att leva i. Vi är de alla, med Karl XIV Johan i spetsen, ett stort tack skyldiga för vad han gjorde för oss och dagens svenskar. Så jag skulle vilja föreslå att vi utbringar ett fyrfaldigt leve för vårt fosterland Sverige. Leve Sverige! Leve det! Hurra! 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 Hurra!